bibelstudium på, tycker jag. Speciellt ett bibelstudium som ska handla om Gud och vem han är. Ni har ju säkert lagt märke till det här laget att vi har en serie under de här söndagarna som vi har bibelstudier där vi fokuserar på Gudsbilden och utforskar utifrån Bibeln vem Gud är, vem Gud säger sig själv vara, hur Gud uppenbarar sig i sin ord. Och det är helt enkelt därför att för det första så säger Jesus själv så här i Johannes evangeliet 17 vers 3 att detta är det eviga livet. Att de känner dig, den enda sanna Guden och honom som du har sett, Jesus Kristus. Alltså det eviga livet, om vi ska koka ner det till dess essens, vad det handlar om, så är det att lära känna Gud. Att få tag på vem Gud är. Och jag gillar, jag vet inte om ni har hört talas om The Westminster Catechism, alltså en katekes man har i anglikanska kyrkan, där står det så här: vad är det högsta syftet med människan? Jo, det högsta syftet med människan, det är att lära känna Gud och, vad ska man säga, enjoy him, alltså njuta av honom, glädja sig över honom för evigt. Det är det högsta målet med att du och jag är skapad. Det är att få lära känna Gud och glädjas i, vara tillfredsställd i honom för all evighet. Och det är väl fantastiskt att det är så. Amen. Men så finns det en massa olika gudsbilder där ute. Och det jag skulle vilja prata om idag, det är just att lära känna Gud, men hur då? Hur lär jag känna Gud egentligen? Hur har Gud gjort det möjligt för dig och mig att lära känna honom? Förra bibelstudiet jag hade, då pratade jag om vem Gud är med, hur Gud uppenbarar sig själv i livet utifrån sitt handlande. Om ni missade det så är det faktiskt inspelat och ligger på YouTube. Men idag så tänkte jag att vi skulle gå vidare där till hur den här magnifika, storslagna, helige, kärleksfulla, rättfärdige, mäktige guden, hur du kan komma nära honom på ett personligt sätt. Därför att vi kan ju veta om Gud teoretiskt hur mycket som helst, men det handlar ju faktiskt om att någonstans också få möta honom, få kontakt med honom. Och jag har delat upp det här bibelstudiet i två delar. Den första delen har jag kallat balansen mellan att inte avbilda Gud och att ha en rätt bild av honom. Därför att i Bibeln så talas det faktiskt om att vi inte ska göra några avbilder. Och samtidigt så står vi här och säger att det är att vi har en rätt bild av Gud. Så jag skulle vilja laborera lite med det ett tag. Och så sen den andra delen som är huvuddelen, det är hur Gud har gjort det möjligt för oss att lära känna honom. Det är de delar jag har tänkt ta upp. Så vi tar och kastar oss in i den första. Kan man avbilda Gud? Och om man inte kan avbilda Gud, hur kan man då lära känna honom? För rimligtvis är det så att varje person du känner har du en bild av. Eller hur? Om du inte har en bild av en person, då är jag väldigt tveksam till att du känner den personen. Och vi ska börja det här i andra Moseboken kapitel 20. Där Gud ger de 10 budorden till Israels folk. Och då säger han så här: du ska inte ha andra gudar vid sidan av mig. Du ska inte göra någon bildstol eller någon avbild av det som är uppe i himlen eller nere på jorden eller av det som är i vattnet under jorden. Du ska inte tillbe dem eller tjäna dem. För jag, Herren din Gud, är en nitälskande Gud som låter straffet för fädernas missgärning drabba barnen. Jag har tredje och fjärde släktled när man hatar mig, men som visar nåd mot 1000 släktled när man älskar mig och håller mina bud. Till en början kan man ju tänka att det här bara handlar om att inte göra sig någon avgudabild på Bibeln. Men faktiskt är det så när man läser Bibeln och framförallt Gamla testamentet att varje bild, varje försök att avbilda det heliga, varje försök att avbilda Gud är ett slags avguderi.
Anden själv. Han är helig, avskild, totalt annorlunda. Det går inte att avbilda honom. Därför att varje försök att avbilda Gud eller att göra ett koncept av Gud är för det första dömt att misslyckas och för det andra så är det en förminskning av vem man är. Och det är därför det är synd. Därför att när du och jag ska försöka få in Gud i våra huvuden eller använda det skapade för att visa vem Gud är, så kommer det hur vi än gör vara en förminskning av hans majestät. En förminskning av hans storhet. Och därför vill inte Gud det. Och sen är det för det andra också så här att Gud har ju faktiskt redan satt sin avbild i skapelsen. Och det är en avbild som inte är gjort av människohänder. Utan det är en avbild som Gud själv har format. En avbild som Gud själv har gjort. Och ni vet vad jag talar om. Det är ju vi. När Gud skapar världen, och när man läser skapelsen, så jag var inte lite grann på det förra bibelstudiet också, när jag pratade om Gud som skapare och hur skapelsberättelsen är liksom polemisk gentemot andra kulturers skapelsberättelser, så var vi inne på det här att det är liksom tempelspråk det här för judarna i hebreiska. Skapelsberättelsen, det är som att Gud bygger ett stort tempel, men det där templet, det är himlen och jorden. Det är inte någon liten byggnad här, utan det är hela universum, är ett tempel av Gud. Och vad gjorde man när man byggde templet på den här tiden? Jo, man satte in en bild av guden i templet som folk skulle tillbe. Och vad är Gud gör när han har byggt sin tempel? Och han sätter in en bild av sig själv i skapelsen. En bild som ska representera honom. Och det är människan. Det man och kvinna skapar oss en Guds avbild, eller bara lika Gud skapar han dem. Så Gud har egentligen redan en avbild, och det är vi människor. Så i det här finns det också en tanke på människovärdet, va? Att Gud är högst, men ingenting som du eller jag gör, eller vi människor åstadkommer, kan på något sätt vara ha ett högre värde än människan själv. Gud är högst, sen kommer människan. Och ingenting du och jag gör kan sätta sig över den hierarkin på något sätt. Jag skulle vilja hoppa fram därför att det finns ett bibelord i Jesaja som är kopplat till det här också. Jesaja 66, sista kapitlet i Jesaja. Då säger Gud så här. I vers 1, så säger Herren, himlen är min tron och jorden min fotapall. Vad för ett hus kan ni bygga åt mig? Vad för en plats där jag kan vila? Min hand har ju gjort allt detta så att det blir till, säger Herren. Jag skådar ner till den som är betryckt av en förkrossad ande och till den som fruktar min hot. Alltså det går inte att bygga någonting eller göra någonting för Gud. I apostelgärningarna så säger Paulus också att Gud behöver inte våra tjänster. Han behöver inte att någon betjänar honom. Gud är fullkomlig i sig själv. Och han är inte begränsad till en tempel. Han är inte begränsad till en byggnad. Han är hela världens herre. Och även här så ser vi, speciellt när vi kommer in i Nya Testamentet, vad är det för tempel som Gud egentligen vill ha? Jo, det är dig och mig. Det är människor han vill bo. Det är det som har varit planen ända från början. Fast saker gick snett i syndafallet, så han var tvungen att göra på lite andra sätt ett tag och visa med förebilder och yttre saker för att vi skulle förstå och kunna närma oss honom på något sätt ändå. Men poängen har hela tiden varit att han längtar efter att få bo i människors hjärta. Han längtar efter att din och min kropp ska vara hans tempel. Och det här går ju såklart ihop med tanken på att vi är Guds avbilder. Att Gud vill uttrycka sig själv och manifestera sig själv genom dig och mig i skapelsen. Så jag vill säga någonting här bara. Jag tror att vi ska vara försiktiga med att fokusera för mycket på det yttre. För judarna, för israeliterna, så var det ett problem, speciellt under en period i deras historia, och det var när man var i exil i Babylon.
Mellan 587 och 539 f.Kr. så var man i exil. Man hade inte sitt eget land, man var fångad i ett annat land. Och i det här andra landet så hade man fullt av avgudar. Och det var synliga avgudar. Israel, de hade en osynlig gud. Och det är klart att gå från att ha en osynlig gud som säger att ni får inte avbilda mig. Och så kommer man in i ett land där det är gudabilder överallt. Och gudarna är jättepåtagliga och synliga. Jag tänkte på det nu, jag var i Nepal för några veckor sedan. Och det är ett hinduistiskt land. Och det är gudar överallt. Det är varenda gathörn som sitter på ett litet altare. Som de har lagt blommor och kastat färg på, så tillber de här. Ibland är det till och med som en sten som sticker upp ut ur gatan lite extra. Så målar de den röd och så gör de en ring runt den. Och så är det liksom, kan man tillber den också. Det är gudar precis överallt. Men den här guden, han är osynlig. Och det var ju såklart en frestelse för israeliterna att tänka att ja, nu är vi i Babylon, våra gud har glömt oss och han syns inte, han kanske inte ens finns. De här babylonska gudarna kanske är mäktigare, kanske större, men de kommer ju påtaga på ett annat sätt. Men det finns en fara, och det går ju tillbaka till det här som förut. Gud, om Gud vore så vore han inte. Gud är mycket, mycket större än så. Det är viktigt att komma ihåg. Och det är också viktigt för oss att inte fastna i de yttre sakerna. Att inte fastna i att byggnaden blir samlas i en helig. För det är faktiskt så att det är Gud som är helig. Och därefter kommer människorna själva. Eller hur? Och sen hoppar vi fram då till Jesus. Därför att Jesus ställer ju till det här lite grann. Jesus är ju Gud som har kommit i köttet. Jesus är ju enligt Kolosserbrevet 1:15 den osynlige Gudens avbild. Och här vill jag bara säga det. Jesus som en sann människa kan vara en perfekt avbild av Gud. Och om vi ser Jesus så ser vi Gud. Det kan vi se i Johannes evangeliet 14 när Filippos, en av lärarna, kommer och säger: men visa oss Fadern så är det nog för oss. Och så säger Jesus: men så länge har jag varit hos dig Filippos har du ännu inte lärt känna mig. Den som har sett mig har sett Fadern. Kan man helt plötsligt se Gud? Är Gud helt plötsligt avbildad? Och det här var faktiskt, nu ska jag till och med ta lite kyrkohistoria här för er. Det här blev en kontrovers till och med ganska tidigt i kyrkan. Därför att en viss tradition började ju måla så här ikoner. Alltså bilder av helgon och dam. Det var ju ortodoxa kyrkan framförallt. Bilder av Jesus, bilder av apostlarna och så vidare. Och så utvecklades det här så att man satt och bad framför de här ikonerna. Och ibland så kanske man till och med börjar nästan tillbe föremålet istället för så här. Så det blev en strid omkring det här. Man kallar ikonoklaster där. Vissa radikalare grupper, de ville slå sönder alla de här bilderna. De ville ut med det. Och de menar att det här är avgudadyrkan. Det är totalt fel. Bort med bilderna. Bort med symbolerna. Hade de funnits idag så hade de bort med korsen. Bort med allting. Så var ju faktiskt den tidiga pingströrelsen. Man skulle inte ha någonting i kyrkan som var symbol, för att det var liksom, det var bara Gud. Men vad kom man fram till då? Jo, man landade i någon slags kompromisslösning att det är okej att göra avbilder eftersom Gud själv har kommit in i världen i Jesus Kristus. Eftersom Jesus själv är Guds avbild så är det okej. Men man får inte till med bilder utan man ska bara till med det de symboliserar. Och det man bestämmer sig för. Och ni får tycka vad ni vill om det. Jag tänker inte liksom sätta ner foten i någon. Jag tycker det är lite knepigt att säga och sitta framför en bild och hålla på. Jag tänker att Gud är Gud och det är han vi ska bilda. Men det var det på något sätt man kom fram till. Och det har ju med den här frågan att göra. Alltså balansen mellan att om det går att avbilda Gud eller att förbudet mot att avbilda Gud och sätta Gud i en box kan man säga. Och att faktiskt ha en rätt gudsbild.
en rätt bild av Gud. Och det man kan landa i är att om vi ska ha någon bild av Gud så är det Jesus. Det är han som är avbilden. Det är han som är en perfekt bild av vem Gud är. Men sen blir det ännu mer radikalt när vi fortsätter läsa Nya Testamentet. Därför att i Kolosserbrevet 3:10 och på den andra ställen också, då talas det om att vi som nya skapelser i Kristus också är Guds avbilder. Alltså att det som var från skapelsen och det som har blivit trasigt och förstört, för det är en människa som lever i den här världen i synd och allting är inte en perfekt avbild av Gud. Det är en trasig avbild. Men genom Kristus, genom frälsningen, genom att jag blir en ny skapelse i honom, så talas det om att jag kan få leva i en process av förnyelse och helgelse, där jag mer och mer och mer förnyas till likhet med min skapare. Förnyas till likhet med Gud. För att anden bor i oss. Anden som är Guds personliga närvaro. Och det här gör ju att Gud, som är osynlig, som är helig, som inte går att avbilda, som är mäktigare och större och spränger alla gränser, spränger alla strukturer vi försöker lägga av över honom. Han har för det första blivit människa i Kristus. Och sen har han gett oss sin ande som uppenbarar Kristus för oss. Men också genom oss till världen. Och det är ju faktiskt ett litet ansvar. Hör ni? Det förpliktar på ett sätt. Att om du och jag är Guds representanter i den här världen. För du vet, när Gud frälser dig och mig så är det inte bara liksom... Det är inte bara liksom en klackspark så här att nu är du förlåten och så får du fri biljett till himlen. Det handlar om att Gud vill upprätta dig och mig, upprätta vår mänsklighet till att bli det han har tänkt att det ska vara. Och en del av det är att med vishet och gudsfruktan och ledd av Gud råda över skapelsen, vara Guds representant i världen. Det är på grund av er som hedningarna hånar, säger Paulus när han talar om att judarna har misslyckats. Det kanske är så bland i våra fall också. Hur bra är vi representanter för den Gud som bor i oss? Och som faktiskt vill att andra människor ska få lära känna honom genom dig och mig. För Gud har inga andra bilder i den här världen än du och jag. Så vad är slutsatsen här då? Jo, det är att vi ska inte och vi kan inte avbilda Gud. Vi ska inte och vi kan inte sätta Gud i en box. Och samtidigt så har Gud själv uppenbarat sig för oss. Vi ska inte fastna i det yttre. Men vi ska inte heller förandliga allting. Därför att Gud har ändå valt att komma till oss på ett fysiskt sätt. Eller hur? Och här tänker jag att ibland blir lite kontroversiellt. Faktiskt även här i vår egen församling. Att ibland kan det här vara en generationsfråga också. Ibland så är det så här att man fastnar för mycket i det yttre. Då blir det viktigt att byggnaden ser lite helig ut. Och att det är lite symboler här och var. Och att saker går till på ett visst sätt. Å andra sidan så kanske en lite yngre generation lätt kan hamna i den här nästan, som man ska säga, gnostiska tänkandet. Att Gud liksom inte har någonting alls med sådana saker att göra. Eller att liksom, jag menar det är så, Gud har ju valt vissa sätt, vissa fysiska sätt, jag menar vi firar nattvard, eller hur? Det är ju väldigt påtagligt, vi gör det, vi dör för människor, det är väldigt påtaglig fysisk handling som vi gör. Så jag tror att vi behöver hitta en balans här. Och inte liksom låta stridsfrågan handla om de yttre, jag tänkte säga, viktiga sakerna. Utan vad det faktiskt handlar om. Så Gud kommer till oss. Och han kommer till oss inte bara genom, som jag sa, dop och nattvard. Och att vi predikar ordet och bön och sådana saker. Utan han kommer faktiskt också till oss genom andra människor. Jesus säger i Matteus 25:40. Vad ni har gjort mot mina minsta, det har ni gjort mot mig.
Så det går alltså att lära känna Gud. Nu är jag färdig med den första delen. Och jag skulle vilja gå in på den andra som handlar om hur Gud faktiskt har gjort det möjligt för oss att komma. Hur Gud har sträckt ut en hand så att vi kan få lära känna honom. Och jag har 5 punkter, så jag vill hinna med alla. Men den första, som jag tror att vi ibland glömmer bort, i alla fall vi som har varit kristna mer än 2 år, det är att Gud kommer till oss och vi får lära känna Gud genom frälsningen. Amen. Alltså, när du och jag blir frälst, så får vi i det lära känna Gud. Frälsningen är liksom den grundläggande erfarenheten som vi har med Gud. Den ligger till grund för allting annat, och jag vill säga det, det är ingenting som du och jag växer ifrån. Du och jag blir aldrig så mogna så att vi inte behöver komma tillbaka till att vi är frälsta av någon. Vi blir aldrig så mogna som vi inte behöver komma tillbaka till att, jag tänkte säga, för att citera Amazing Grace, I once was lost but now I'm found. En gång var jag förlorad men nu är jag funnen. En gång var jag blind men nu ser jag. Vi växer aldrig bort från den insikten. För när vi börjar tappa den insikten, när vi börjar tappa den liksom, tänk att säga, klara polstjärnan som hjälper oss att navigera, så tappar vi väldigt mycket annat också i kristna livet. Vi tappar riktningen. Frälsningen är ju faktiskt någonting verkligt som händer i oss. Det är inte bara någonting teoretiskt, det är en erfarenhet. Och det är, om man ska tro Bibeln, ett mirakel som sker i dig när du blir frälst. Som kallas för utfödelse. Och det här är den grundläggande erfarenheten. I frälsningen så får vi möta en Gud som förlåter och renar från synd. I frälsningen får vi möta en Gud som älskar oss som en kärleksfull far. Vi får också möta en Gud som hatar synden och är beredd att straffa synden, men älskar syndaren. Vi får möta en Gud som upprättar och helar. Och vi får möta en Gud som faktiskt ser till oss som individuella människor. Han tyckte det var värt att frälsa just dig, Peter. Och du kan sätta in din egen namn. Och Gud är densamma. Han är alltid en Gud som kan förlåta, hela, upprätta och befria. Amen. Han är alltid en Gud som kan förvandla människors liv. Han vill att alla människor ska bli frälsta. Och Kolosser 2:6 säger att på samma sätt som vi mötte honom, så lever vi honom. På samma sätt som du tog emot honom som Herre. Ja, hur gjorde du det? Och du trodde på honom. Och du tog emot honom. På samma sätt får du fortsätta leva i honom. Och fördjupas och rotas och grundas i honom. Tappa aldrig bort frälsningen. Enligt Jesaja 12 så är det ju frälsningens källor som vi kan ösa med glädje. Och det är en källa som aldrig tar slut. Även om du har varit frälst i 150 år, så finns det alltid mer att ösa ur den källan. Så vi möter Gud, vi lär känna Gud genom frälsningen. Det andra sättet som vi lär känna Gud på, det är genom ordet. Genom bibelordet. Och varför är det så då? Jo, framförallt eftersom det här vittnar om Jesus Kristus, som är den fullkomliga uppenbarelsen av Gud. Eller hur? Alltså, det är på grund av att Jesus har all makt i himlen och på jorden som vi ser Bibeln som en auktoritet. Det är på grund av att den vittnar om Guds levande ord som vi talar om som Guds. Eller hur? Det är inte trycksvärtan som gör det. Det är innehållet som gör det. Och Jesus säger själv, han vandrar med oss vandrarna, Lukas 24 och 27, att med början från Mose och profeterna så la han ut vad som sagt om honom i alla skrifterna. Och vad hände på det här?
deras hjärtan börjar brinna. Jag tänkte säga, nu är det här, om du vill lämna här idag också på våra bibelstudier, att du känner att det händer någonting på insidan. Därför att det är ju så att Guds ord är levande och verksamt. Andra Timoteus brevet 3:16 säger att hela skriften är utandad av Gud. Och jag har faktiskt skrivit så här, att möta Guds tilltal i ordet är som att få en kyss från himlen. Och jag menar det. Alltså, det är kärleksbrevet. Det är levande. Det är verksamt. Det är inte tänkt att bara studeras vetenskapligt, teologiskt och så vidare. Det är faktiskt så att Gud vill komma till dig genom ordet. Gud vill ge dig en himmelsk kyss. Ett tilltal. Någonting som gör någonting med dig. Psalm 147, vers 18 säger att Herren sänder sig ut och smälter det frusna. Jag tänkte säga det är väl, jag tänker på våra hjärtan då, ja. När Herren får sända sitt ord så händer det saker. Det som är hårt, det som är fruset, smälter. Och sen står det också där i Andra Timoteusbrevet 3:16-17 att Guds ord är nyttigt för en massa olika saker. Det är nyttigt för undervisning. Det är nyttigt för tillrättavisning eller bestraffning, som det stod i tidigare. Och det där kanske inte är någonting som vi fokuserar så där jättemycket på. Men om man säger så här, ibland så behöver vi ju lite tillrättavisning, lite korrigering, eller hur? Jag behöver det. Och jag tänkte säga, jag tar det ju gärna från en Gud som älskar mig och vill mitt bästa. Det är till och med så att det står i Bibeln att den här älskar, den tuktar. Och sen är det nyttigt för upprättelse och fostra. För att Guds människans ord ska bli fullfärdig. Alltså Guds ord är till för att utrusta Guds människan. Och vem är Guds människan då? Ja, det är du. Om du är en kristen så är du en Guds människa. Du är en Guds man eller en Guds kvinna. Och det är inte allt vi kanske tänker på oss själva. Vi fastnar lätt där att det bara är liksom... Det bara är syndare, frälsta, nåd och allting. Det är ju en sanning i det såklart. Men du har också gjort att vara en gudsmänniska. Att vara en lärjunge. Att vara en person som har Gud i dig. Som går med Gud. Som har Guds kraft i dig. Ja, nu blev det en liten utvikning där på Guds ord. Men Gud vill komma till oss genom sitt ord. Han vill uppenbara sig själv genom sitt ord. Och han vill utrusta dig och mig för det han har kallat oss till genom sitt ord. Han vill forma dig och mig genom sitt ord. Han vill upprätta dig och mig genom sitt ord. Jag menar, hur många gånger är det liksom man har varit nere, det är någonting som har hänt, och så läser man, så får man ett bibelord och så pang, rakt in, och så känner man sig tröstad och uppmuntrad och upprättad. Har ni varit med om det? Jag ser flera som sitter och nickar och... Det är ju härligt med Bibeln. Att Gud faktiskt kan tala till oss och komma till oss genom sin ord. Det tredje jag vill säga, det är att Gud kommer till oss genom sin närvaro. Och att, jag skulle bara vilja lägga ut det lite grann, därför att Gud kan vara närvarande på många olika plan. Han är allestädes närvarande, alltså han är närvarande överallt hela tiden. Psalm 139 så ber David att om jag vart är en far så är din ande där. Till och med om jag åker ner i dödsriket så är din ande där. Ibland har vi ju fått för oss förresten att helvetet där är inte Gud. Men det vore ju märkligt om det fanns en plats som går utanför Guds domän och område. Förresten bara en passus. Han är allestädes närvarande. Precis överallt. Men sen har vi också vad vi skulle kunna kalla för en inneboende närvaro. Att han bor i oss som tror på Jesus. Genom sin ande. Vi är hans tempel. Han bor i oss. Han lever i oss. Och det är en närvaro som vi också behöver förstå. Att det är sant. Han är där.
i dig, så nära han kan komma. Han finns där med all sin kärlek, all sin kraft, alla sina resurser. Och sen det tredje, det är att vi också kan läsa om hur Gud kan vara påtagligt närvarande. Eller hans, vad ska vi kalla det, hans uppenbarade närvaro. Hans manifesterade närvaro på olika sätt. Och där kan vi läsa till exempel när Salomo inviger templet. Så kommer Herrens härlighet in i templet. Och på ett påtagligt mänkligt sätt. Så prästerna faller omkull och de kan inte göra tjänst där inne. Det kommer eld från himlen och det är alla möjliga saker. Det är påtagligt. Guds närvaro. Ett annat exempel är ju pingstdagen, Apostlagärningarna 2. När anden kommer som en stormvind och fyller alla de som var församlade. Och det är som tungor av eld som fördelar sig och sätter sig över var och en av dem. Här talar vi om Guds påtagligt manifesterade närvaro. Och jag skulle vilja se mer av det. Faktiskt. Det är härligt att Gud är allestädes närvarande. Det är fantastiskt att Gud är närvarande även när du inte känner att han är där. Och det är något som du måste vila i. När du har ångest eller det är jobbigt. Gud är alltid där. Men, tänk om vi skulle liksom tillsammans också kunna söka Gud lite mer för det här påtagliga lite mer. Att vi fick uppleva lite mer av det Gud faktiskt med sin kraft och sin närvaro visar att han är ibland oss. Jag har varit med om det några gånger. Och det är mäktigt. Det är sådana där heliga stunder. När man känner att här har inte jag så mycket att komma med. Det är egentligen bara att stå eller sitta eller ligga eller vara på knä eller vad man nu är. Och liksom bara vara förundrad inför vem Gud är. Jag var inne lite grann på det när jag ledde lovsång här en dag. Men att tabernaklet i Bibeln i gamla testamentet är faktiskt en förebild på det här. Jag vet att Leif har varit inne på det många gånger på bönekvällarna här också. Han kan det mycket bättre än vad jag kan det. Men tabernaklet eller templet bestod av tre delar. Det var förgården, det var det heliga och det var det allra heligaste. Och vi ska inte gå in på alla detaljerna. Men på förgården, där fanns offeraltaret där man offrade djur. Och tog blodet för att sen gå in i alla heliga som stänkade där på målarstolen. Och så fanns det någonting man kallar för havet. Tänkte säga en plåt. Balja. Som de hade vatten i. Som de tvättade sig. Och det här var det första steget då de gick in i Guds närvaro. Och vad betyder det här idag? Offeraltaret, det är ju korset. Det är ju vad Jesus har gjort för oss. En gång för alla färdigt och klart. Vi kan få komma in i Guds närvaro genom ingen annan och ingen mindre än Jesus Kristus. Han har öppnat förlåten. Han har öppnat vägen för oss. Och vad står det här havet för då? Jo, det står för att vi får kontinuerligt komma och tvättas rena. Och det här kan också symbolisera Guds ord. För det är som en spegel. Vi speglar oss i ordet och så ser vi, oj då. Då behöver Gud få jobba med någonting mer här. Och så får vi bekänna och överlåta det. Och så får vi leva i en kontinuerlig rening. Och en kontinuerlig helgelseprocess. Och det är på något sätt där det börjar. Och tänk att när du och jag går in i Guds närvaro. Så kan vi få börja med att tacka för korset. Och vi kan få börja med att bekänna våra synder och lägga av oss allt det här som vi behöver tvättas ren. Det är det första vi får göra. Och sen är vi redo att gå vidare in i det heliga. Och vad är det som pågår i det heliga? Jo, där är det prästtjänst som pågår. Det var skådebröd och ljusstake och ett rökelsealtare. Jag ska inte gå in på allt vad det är, men det är prästerna som gör tjänsten. Och vad innebär prästtjänst för oss idag? Jo, men det är bön, tillbedjan, överlåtelse. Vi läser ordet. Vi relaterar till Gud på olika sätt. Vi är präster inför honom. Vi har kontakt med honom. Och sen får vi gå vidare in i det allra heligaste. Och här är allt kött helt stilla inför Gud. Allt kött som rör sig där, det är död. Här är det bara Gud som talar. Här tystnar dina och mina ord. Och så är vi bara i en innerlig
tillbedjan i andesan, gemenskap, där tiden försvinner. Och jag tror att vi behöver förstå att Gud har uppenbarat för oss en väg att komma in i hans påtagliga närvaro. Det är ingenting som vi bara ibland dimper ner från himlen på oss för att vi råkar ha lite härliga sånger på gudstjänsten. Eller något sånt. Men det är någonting faktiskt som vi kan söka. I Jesaja 55:6 så säger Gud: sök Herren medan han låter sig finnas. Sök honom medan han låter sig finnas. Och det indikerar ju på ett sätt att om inte Gud vill finnas, låta sig finnas, så kommer vi inte hitta honom. Det är det första du säger. Om inte Gud vill uppenbara sig för oss, så kommer han ha den här totalt transcendentala, eller vad säger man, transcendentala, säger jag fel, tar jag. Avskilde, annorlunda, otillgänglig Gud. Som han är. Men han kan låta sig finnas. Han kan välja att vilja bli funnen av dig. Det andra som är lite, ger lite bävan också, det är att medan han låter sig finnas, betyder det att det kommer en tid när han stänger dörren. Jag bara ställer frågan. Det är definitivt så frälsningshistoriskt sett, alltså världshistorien, att det kommer en dag och Gud kommer att säga: nu är det slut. Nu kommer domen. Nu är det för sent att omvända sig. Jag ska gå vidare. Det fjärde sättet som Gud, vi kan lära känna Gud, det är att Gud talar till oss. Gud är en Gud som talar. Jag kan inte riktigt prata om det här utan att bara citera psalm 46, det som blir stilla och besinna att jag är Gud. Därför att jag tror aldrig vi kan komma bort från det här att det är i stillheten som vi kan höra Gud. Vi kan höra honom ibland annars också när han gapar och skriker, därför att vi bara behöver höra honom. Men oftast så kommer själva träningen i att höra Gud tala i stillheten. Och jag har skrivit så här att problemet är inte att Gud inte talar, utan att det är så mycket annat som stör. Och jag tror verkligen att det är så. När vi gnäller på att Gud inte talar om vart är du Gud och allting, och så sitter vi kanske med hörlurarna här och tvn där och datorn där och bibeln här. Och förstår ni? Och det som Tommy var inne på här, att Gud har ju en förmåga att viska. För att vi ska komma nära. Så är det ju här idag också. Som jag inte har någon mic så är jag tvungen att komma nära, för det hörs inte lika bra. Om jag vet att jag ska komma ännu närmare. Och sen tror jag också vi måste ställa oss frågan: vill jag höra? För ibland kanske problemet är att jag skulle vilja vara med om den här upplevelsen att höra Gud, men jag kanske inte alltid är beredd att göra vad han säger. Ibland kanske det är bekvämt att inte veta om det är Gud eller mina egna tankar. Därför att då kan jag välja själv och säga såhär: men Gud, jag trodde inte att det var du som sa det där. Det var nog bara mina egna tankar. Det var nog bara fina, goda, kärleksfulla, helgade jag som föreslog att jag skulle be för den där personen. Det var nog inte du, Gud. Då blir det en ursäkt för olydnad. Och det behöver vi fundera på. Vill jag höra Gud? I Bibeln så står det att lydnad är bättre än offer. Hörsamhet bättre än det feta av baggar. Vad säger det? Och att Gud är mycket mer intresserad av att du lever i en daglig relation med honom, där du lyssnar, än att du bara gör dig upptagen med en massa religiösa saker för att döva ditt samvete. Det är väldigt, väldigt lätt. Därför att i vårt kött så gör vi hellre gärna ett schema och sätter in livet för Gud i det. För då får vi ha kontroll. Det är lätt att göra sig upptagen för Gud. Och göra sig så upptagen för Gud så att man inte hör vad Gud faktiskt säger och vill göra genom dig. Så att Jesus inte gjorde någonting
annat än det han hade sett Fadern göra. Och även om vi kanske inte kommer komma dit helt och fullt, så kan vi i alla fall sträva efter det. Vi kan söka eller vi kan be om det. Jag ser in där. Den sista jag vill säga om hur Gud uppenbarar sig själv och hur vi kan få lära känna Gud, det är genom att se Guds trofasthet när vi litar på honom och lyder honom. Och det hänger ihop med det här evangeliet. Alltså, Gud gör sig själv känd för dem som följer honom, fruktar honom, lyder honom. De människor som får veta mest om Gud, det är de som är villiga att betala priset. Nu talar jag inte om frälsning. Jag talar om att få lära känna Gud djupare. Därför att Gud uppenbarar sig genom sina handlingar. Gud uppenbarar sin trofasthet. Men för att han ska kunna göra det behöver ju du och jag lita på vad han har sagt. Och när du och jag litar, när vi tror, då får vi också se att Gud håller sina löften. Då får vi se Guds trofasthet på olika områden i våra liv. Jag tänkte på den här berättelsen i Apostlagärningarna 3 när jag förberedde den på morgonen. När Petrus och Johannes är på väg till bön i templet. Och så, de är på väg dit och så finns det en lam man med en tiggare som sitter i vägkanten och tigger och ber om pengar. Och så säger Petrus, han stannar upp och så säger han så här: silver och guld har jag inte, men vad jag har det ger dig, i Jesu Kristi Nazarets namn, stig upp. Och så sträcker han ut handen och tar tag i den här mannens hand och reser honom upp. Och då står att genast fick han sparka i fötterna och så börjar han att prisa Gud och folk blir alldeles, vad är det som händer? Alltså, han var på väg till bön, det var hans plan. Men Gud hade en annan plan. Vad hade hänt om han hade hållit fast den? Nej, men nu ska jag på bönemötet. Kom inte och stör här. Förstår ni vad jag vill åt? Om vi ska följa Gud och vi ska leva i lyhördhet och lydnad, så måste vi kunna vara lite flexibla. Okej, Gud. Nu gör vi en högersväng eller en vänstersväng. Och så fick de vara med om det här undret. Och inte bara dem, utan han blev ju helad. Det var det största. Och sen fick de tillfälle att vittna för en massa människor som samlas och var i hela världen där som pågår här. Alltså, det här är ett exempel på hur Gud uppenbarar sig själv genom sina lärjungar. Eftersom han anden som uppenbarar Jesus, som uppenbarar Gud bor i dem. Ni hänger med där. Och det är, då kommer vi på något sätt tillbaka till det vi började här. Att Gud har tänkt att du och jag ska vara hans avbild. Gud har tänkt att du och jag ska representera honom i den här världen. Och det kan vi få göra genom nåd. För att Gud har gjort det möjligt. Men det finns vissa vägar som det sker. Som Gud har uppenbarat för oss i sin nåd. Och när vi lider, när vi går, när vi följer, då får vi också se hans mäktiga hjärta. Och det är genom Guds mäktiga gärningar som vi någonstans lär känna den här. För det såg Gud alltid av sig. Genom vad han gör. Så Gud kommer till oss genom frälsningen, genom sitt ord, genom sin påtagliga närvaro, genom att tala till oss och genom att visa sin otroliga, tillförlitliga trofasthet när vi väljer att lita på honom och följa honom. Och jag ska säga amen där, så tar vi och ber. Herre, jag tackar dig för din nåd. Jag tackar dig för din trofasthet. Jag tackar dig för din omsorg om var och en av oss. Jag tackar dig för att du är en Gud som vill uppenbara dig själv för oss. Som har uppenbarat dig själv. Och nu ber jag att du bara ska fördjupa det här i våra liv.
Jag hjälp oss att komma tillbaka till frälsningen. Hjälp oss att komma tillbaka till tacksamheten och glädjen över frälsningens mirakel i våra liv. Hjälp oss att få förnyade erfarenheter av hur du frälser och räddar och upprättar och helar och renar och befriar oss och människor omkring oss här. Jag ber att när vi läser Bibeln så ska det vara en eld som tänds i våra hjärtan här. Jag ber att du ska tala till oss genom bibelordet. Jag ber att du ska uppenbara dig själv för oss genom ditt mäktiga ord här. Som är levande och verksam. Jag ber att för dem här inne där bibelläsningen har blivit torr eller där bibelläsningen har blivit liksom bara någonting man gör, så ber jag att du ska komma och liksom väcka upp den där glädjen, väcka upp den där iver, väcka upp det där livet igen. I Jesu Kristi Nazarens namn. Låt allting, allt damm som har samlats, tänkte jag säga, i våra hjärtan på bibelläsning, låt det blåsas bort av din andes vind just nu, i Jesu namn. Och tänd den där elden i oss här. Och så tackar dig för att vi får söka dig och be dig om att få vara med mer av din manifesterade närvaro. Att få se mer av din påtagliga kraft förverkligas, förkroppsligas. Göra saker i människors liv, i våra möten och i våra liv och i våra växagrupper och bönesamlingar och överallt vad det är. Vi ber om din påtagliga närvaro här. Och vi ber att du ska rena oss från allting som ligger i vägen. Jag ber att du ska bryta med all formalism, all religiositet, allting som vill bura in dig så att inte du får frihet att göra som du vill och verka som du vill. Och så tackar jag dig för att du vill tala till oss. Och jag ber att när du talar så ska du också inbjuda mod och frimodighet i våra hjärtan så att vi vågar lita på dig och lyda dig och följa dig och få se ännu mer av din trofasthet och din makt och din härlighet i våra liv. I Jesu namn. Amen. Amen.